Jag har försökt att förmedla vissa saker som står i Bibeln som kan vara till stor hjälp för oss vad gäller hur vi ska hantera våra pengar. Jag läste någonstans att var sjätte vers i Nya testamentet handlar om förvaltarskap. Och jag kan inte säga att jag har kollat upp det påståendet noggrannare. Men jag skulle vilja utmana dig faktiskt att öppna Bibeln bara lite slumpmässigt. Bara slå upp någonstans där Jesus undervisar eller aposteln Paulus eller någon annan. Och kolla vad det som står på just det uppslaget som kommer där. För det står väldigt mycket just om hur vi förvaltar det som Gud har gett oss. Och det är ju bredare naturligtvis än just pengar. Men pengar är ju ett konkret uttryck för detta. Och jag tänkte som ett exempel vill jag bara ta en undervisning som Jesus hade. Jag går till Lukas, det 12:e kapitlet. Och när jag läser i 17:e versen där så säger Jesus så här. Han pratar om den rike dåren. Och det står i den 17:e versen. Han frågade sig själv, vad ska jag göra? Jag har inte plats för mina skördar. Och vi ser här att här är en person som inte hade förberett sig på överflöd. Vi vet att Jesus till exempel när han skulle välsigna brödet och fiskarna, när han hade en stor folkmassa framför sig, så förberedde han folkmassan. De skulle sätta sig i grupper om 50 och så vidare. Och sen skulle lärjungarna dela. Sedan välsignade han gåvorna som multiplicerades och så vidare. Men den här personen hade inte förberett sig på det överflöd som kom till honom. Sedan så står det nästa vers, vers 18. Så här vill jag göra, tänker han. Jag river ner mina logar och bygger större. Och där samlar jag in all min säd och allt mitt goda. Och då ser vi att han gör alltså en egen plan, en egen beräkning på hur han ska ta hand om detta. Och det verkar som att Jesus tycker det är viktigt att vi inte bara följer våra egna tankar, våra egna planer. Utan att vi söker, vad är det Gud säger till oss att göra? Så står det i nästa vers. Sedan vill jag säga till mig själv, kära själ, du har samlat mycket gott för många år. Ta det nu lugnt, ät, drick och var glad. Så hans fokus var ju då att samla liksom materiella ägodelar till egen trygghet. Och jag läser ytterligare en vers här. Men Gud sa till honom, din dåre, i natt ska din själ utkrävas av dig. Vem ska då få vad du har samlat ihop? Och då förstår vi ju av sammanhanget här att det är viktigt utifrån ett evighetsperspektiv hur vi förvaltar våra pengar, eller hur? Så går det för den som samlar skatter åt sig själv men inte är rik inför Gud. Jag fortsätter läsa här, Lukas 12, nu är jag i 22 versen då. Sedan sa Jesus till sina lärjungar, därför säger jag er, gör er inte bekymmer för ert liv, vad ni ska äta, eller för er kropp, vad ni ska klä er med. Och sen följer en hel rad verser här fram till vers 29-30. Och han bara målar upp att det är viktigt att ha en sund syn på livet, en sund syn på pengar, och en förtröstan i botten att det är Gud som tar hand om mig. Och att vi söker de principer som Gud har lagt till rätta. I vers 31 står det till exempel då, sök först hans rike så ska ni få detta också. Och i vers 32 så handlar det om att ha en tro och förtröstan på fadern. Var inte rädd du lilla jord, ty er fader har beslutat att ge er riket. Ja, och sen så läser vi vidare så förstår vi att det är viktigt att omsätta pengarna i Guds tjänst. Det var en medlem som kontaktade mig efter min tidigare undervisning här och sa så här, ungefär så här sa han, att tänk vad fantastiskt att när jag är på jobbet, när jag jobbar, så då är jag faktiskt med och arbetar. Alltså när jag ger av det som jag får utifrån lön då till församlingen, då är jag med i det som sker där. Det är som att jag är och jobbar i församlingen.
Det är som att jag är där. Det är att jag jobbar och tjänar pengar så ger jag av det jag gör. Så när jag är på jobbet, då jobbar jag för Guds rike. Och det gör vi på flera parallella nivåer naturligtvis. Men det stämmer att vi har stora utmaningar nu i församlingen. Och vi behöver få fastigheten i ordning för att allt det här spännande som redan är igång och händer bara ska kunna växa och utvecklas. Det är en otroligt spännande tid vi står i. Det är många människor som vänder sig till oss och vill ha hjälp. Många människor som spontant kommer och det varje vecka är det nya kontakter. Och Herren sänder personer till oss också som går in i tjänst på olika sätt. Och detta kan du få vara med och investera i. Så välkommen att delta fullt ut. Gud välsigne dig.